Fjorton fyrtiofem avsändet från jorden till månen är 3,84 multiplicerat med 10 och höjt till 8 meter. Och avståndet från jorden till solen, det här är måne. Och solen är 1,5 multiplicerat med 10 och höjt till 11 meter. Det här är sol. Så vi skulle leta efter hur många gånger längre är det till solen än till månen. Så genom att dividera solen med månen, månens avstånd, så kan vi hitta hur många gånger den är större. Dividerat med 3,84 multiplicerat med 10 upphöjt till 8. Så har vi 1,5 multiplicerat med, ja, dividerat med, inte multiplicerat med. Dividerat med 3,84 så får vi 0,390625. Multiplicerat med 10 upphöjt till 11 minus 8. Så 11 minus 8. Så har vi 0,390625. Multiplicerat med 10 upphöjt till 3, va? Så det är 1000. Så om vi flyttar kommatecken 3 gånger. Så har vi 390,625 gånger. Det är ungefär 400 gånger längre. Solen är 400 gånger längre än månen.